Oh, nu har vi anlänt till Västerås konserthus. Och det första vi möts av är Red Ring of Death. Det blir nog ingen konsert. Ni båda gått där. Ja, nu sitter vi på plats. Än så länge, ja, det är väl lite folk här i alla fall. Men klockan är, ja, det är 5 minuter till börjar, så nu borde väl kanske vara lite mer folk. De får skynda på sig lite. Ja, men det är fin bild här vi ser. Mm. Lite snöfallar. Ja, då har vi varit på Gamers Christmas här i Västerås. Och vad tycker vi så här direkt efteråt? Det var jättebra. Oj. Ja, men det är helt fantastiskt bra. Det är bättre än de senaste Play-konserterna och den här Nintendo Legends. Så, det var... Ni missade något, ni som inte gick. Det har ju varit i Stockholm, Göteborg och nu Västerås då. Varit inställt i Örebro tyvärr, men vi åkte ju såklart. Linköping var också inställt. Ja, Linköping var det, ja. Precis. Ja, det var uppdelat i två delar. Någon del som du tyckte var bättre än den andra, Andreas? Första delen var ju mer fart i. Det var Mega Man, det var Street Fighter, det var Donkey Kong. Nej, var inte det andra? Var det? Jag kommer inte ihåg. Jag tror Gadden var första, vi säger det. Men... Okej, det var andra. Så skitsamma. Andra delen var lite mer Chrono Trigger soft, Zelda soft. Den var lite vackrare liksom var den. Det var lite Zelda, lite Chrono Trigger, lite så här finare. Men Portal var ju med också. Och utan hon sångerskan, vet jag inte vad hon heter, men... Helena någonting, tror jag. Ja, grym i alla fall. Ja, sjunger fantastiskt vackert. Så, ja, Gladys kanske är bättre i just den Portal 2-låten, men hon gjorde jättebra insats. Jag fick bra gåshud till Donkey Kong Country-låten också. Det är ett underbart soundtrack där faktiskt. Och Mega Man, Mega Man funkar ju alltid liksom. Mega Man är alltid Mega Man. Men vi saknar ju Metroid alltså. Ja. Gjorde vi. Ingen Metroid. Jag försökte... Det blev Earthworm Jim istället. Tyvärr alltså. Men det lät på David som det är något Metroid på gång här nästa år, till våren. Ja, han kan ju inte riktigt berätta vad det är för någonting, så får inte upp förhoppningarna i skyarna nu. Men det verkar som att de har någonting i görningarna. Alltså. Ja, meet and greet för sig går här för fullt bakom oss. Vi har hälsat på allihopa och tackat dem. Vi ska ju, alltså det är så kul att människor brinner så mycket för det här och verkligen styr upp en hel konsert. Det är fascinerande. Någonting ni mer vill tillägga? Konserten? Nej, vi har redan sagt att den är jättebra, så vi åker hem nu. Ja. Alla ni som inte har varit på en TSB-konsert, åk på de här. Gå hit, stötta de här människorna och njut av underbar musik. Nu bilar vi hemåt. Ha det bra. Peace!